trampades in efter Inlandsbanan med spad och sopsäck och alltihop. Och hon ska få möta en från, ja, SJ har ju skött det förut. Hallsberg har hon kvar, därifrån kommer Inge Johansson. Vad gör du åt SJ Hallsberg? Jag sköter om strömmen till tågen så att de kan rulla mellan Sverige. Ja. Det innebär också att du kan slå strömmen som inte kan rulla. Ja. Strömförande. Ja, det är helt enkelt strömförande. Ett ställe där du inte kan göra någonting åt det däremot Inlandsbanan, för de har inte ström överhuvudtaget efter det. Och du är inte anmäld av dig själv utan av... Nej, jag har fått hjälp av min syster. Ja. Vart du överraskad? Ja. Vart du förbaskad? Nej. Vart glad? Inte än alltså, men jag kan få någon gång. Kan skylla på henne om du går pipande. Okej. Kan få börja med att lyssna på hur tjejerna börjar här. Det är ett starkt team här borta. Moderat färg. Blå. Jajamän. Blå. Oskuldsfärg. Ja, det är ju det här. Ja. Kommunistfärg. Lovit röd. Omstörtare. Revolutionär. Ja, men det är lovit röd revolutionär. Baner. Fana. Fana. Rätt igenom alla fem ordet på en enda gång. Och vi har lovit röd revolutionär fana. Vad ber damerna om ett förslag på en sån? Blå, vit och röd. Är det tre färger alltså? Ja, blå, vit och röd. Revolutionär. Trikolor. Är det trikoloren? Ja, visst är det. Ja, så blir det tre färger. Vilken chockstart. Ni är alldeles... Ni sjunker ihop redan här. Det satt som en smäck. Ja, visst. Och tjejerna för början. Bökigt. Ja! Polisgrant. Snutfager. Ja, snutfager. De Gaulle-land. Frankrike. Jaha. Varsågod igen. Infångar. Haffar, busätter, annat ord för det bara. De sitter där. Inburade. Ja, just det är de. Kumla insätter. Låsa. Ja, man låser om dem. Bojar. Ja, men det är aldrig ett hjälpord här. Ja, alltså. Det går ju inte att göra. Ja, handbojar. Just det. Det är ett sorts. Han bör ju kallas även för detta. Fängslar. Ja, fängslar är det ju. Det var ju väldigt vad du satt upp i en plötsligt. Stökigt, snutfaget, Frankrike fängslar. Vaja. Renko. Renko. Nu, tjejer, har ni chansen att gå upp till 2-0. Stökigt, snutfaget, Frankrike fängslar, renko. Det är ju snutarna på Hill Street. Ja, det är svanarna på Hill Street. Vad bra att se igenom det. Det fanns med ord där som Frankrike, han heter Frank, alltså han som är chef där. Och Renko är Renko. Det där är i våra format där som drar omkring. Jag är trött på dig. Säg som det, du är sur för att ni inte klarar er vidare just nu. Varsågod, tjejer. Extremitetsutvald. Fingerplockat. Mycket nära. Bra. Handplockat ska det vara. Bra, Inge. Jaha. Mikrofonmonterad. Vad verkar den vara? Fastsatt. Ja, det var nära det. Kork tillskruvad. Mikrofonmonterad, vad kan du hitta för gemensamt där? Vad är mikrofonen och korken i detta fall? Ja. Applicerad. Ja, just det. Jag har gett hjälp. Nyälskad. Ja.
brukar vara damer som är. Inge? Kanin. Påsar. Ja, påsar till det. Om man sett 5-1 förut så vet man att det är ungefär där vi håller oss. Bland kaninerna? Ja. Bullen, pilsner, korv, föda. Vad är det? Bokmat. Det är burkmat. Det är förbjudet. Handplockad, påsatt, burkmat. Stereo högtalare. Lurar. Ja, det var jättebra. Och det är alltså handplockad, påsatt, burkmat, lurar. Mångbensfisk. Gädda. Nej, det var inte det. Ta en fisk med mycket ben i som inte är gädda. Har du en annan förslag? Abborre. Ja, visst är det en abborre. Självklart en abborre. Handplockad, påsatt, burkmat, lurar, abborre. Mask. Ja, visst är det en mask. En poäng till det. Det är det. Saved by the bell. Ja. Ja. Då får ni börja här plötsligt. Oj. Ny situation. Urlakad. Urtvättad. Ja. Utextremitetsställning. Utarmad. Ja, utarmad. Utarmad och... Fel. Vindögd. Ja, vindögd var det. Det bästa vi lyckat hemskåta det. Kalle. Tosig. Ja, visst. Det var det. Han har bott där. Ja. Staffanig. Stollig. Ja, bra ord. Mycket bra. Utarmad, vindögd, stollig. Sojtländsk. Sydländsk. Nationell sydländsk. Ja, skåning. Nej, inte skåning. Skånsk. Skånsk ska det vara. Hade vi en på den sidan. Utarmad, vindögd, stollig, skånsk. Direktörsassistentsutskrivare. Sekreterare. En sekreterare. Nu har ni chansen att ta hem det med 3-1. Är det utarmad, vindögd, stollig, skånsk? Ja, det är det. Är det Ulla-Bella? Det är Ulla-Bella! Inge, det gick snabbt. Vi gick vidare. Men Inge, du kan sitta där i Hallsberg. Slå av och på strömmen och ha på dig det här skyddsliga plagget. Du vann Inge. Jo, en t-shirt har hon. I den går Inge på Hallsbergs ban. Vi följer Monica och går upp på bordet.